It comes to Gordon. I'm sure you meant it all. Und du schaust past drei hin. Euer halbes Brand. Ihr lasst mir wagen. Alles da kommt, komm im Mut zu mir. Ihr andet Tagen. For all I should for near. Op precies overhuizen. To helikopter. Og vi sages tår. Ambulance, police, parkeer. Spart og sten. Jeg fikk vende tilbake. Snedde jeg gjennom min kår. Og fortsatte springe. Klien såg dig. Och du sa, du sa I'm fucking shaking. Och jag minns inte svaret. Men jag höll dig länge. Verkligen. Jag är så fruktansvärt stolt över den här plattan.
Alla älskar inte den, så kan det vara. Smaken är delad. Just det. Vi ska spela första delen i på en låt som på skivan som heter First War, som är som uppdelad i tre. Det är som en ska man säga triptyk, om man vill vara pretto, vilket man kan vara ibland. Men ja, vi ska bara spela första delen, som är en ögonblicksbild från Malmö typ 1994. Men låten i sig i stort är liksom någon slags försök att koppla ihop terroristen slash hjälten Gavrilo Princip. 1914 satte han en kula i Franz Ferdinand och därmed så startade han första världskriget. Därmed så satte han igång 1900-talets blodiga historia som vi lever i. Och självklart så skulle forna Jugoslavien inte haft en konfliktbild som den hade på 90-talet i början. Och därmed så hade inte vi haft en stor befolkning av jugoslaver som bor i Sverige nu heller. Nu var det så att det var ett gäng i Malmö som var var från Jugoslavien och gav mig bekäften med mina kompisar. Så att jag var sugen på att bli rasse där ett tag. Men kom på bättre tankar senare. Men hur som helst, den första det här, nu ska vi bara spela den första bilden. Så att, First War. Vad börjar vi? Där. Så. Oh,
spelar min, tror min favorit på plattan, Skaka kött, som min bästa vän kidnappade mig en, jag hade en så här, använde, han hade en dålig månad och jag hade en dålig månad. Och så en dag så knackade han på dörren och sa en fredag så här: du packar ihop ett ombyte och du tar med din tandborste. Så stod det en taxi när jag väntade och så drog vi till Arlanda och så hade han köpt biljetter till Moodyman i Berlin. Vi var precis vad jag behövde. För det kan man behöva ibland. Sen när jag kom hem så ska jag den där. Och det handlar inte alls såklart om vår resa, men den hade inte skrivits om inte min gode fina vän inte hade kidnappat mig. Så Skaka kött. Arlanda Tegel 48 timmar. Du kör. Ja. Gå på vatten av en ljus dår. Skaka hjärta, skaka kött. Svetten droppar ifrån takdår. Ytan spänner djupet rött. Jag är inte här för att försvinna nu, men jag vill glöda igen. Upp med mobilerna i luften nu, vi är inte färdiga än. Gå på vatten av en ljuset tår. Skaka hjärta, skaka kött. Svetten droppar ifrån taket då. Ytan spänner djupet rött. Jag är inte här för att försvinna, men ge mig en till please. Släng upp mobilerna i luften nu, måste få blöda igen, måste down on my knee. Någon kanske skjuter oss från golvet då, med frivilliga lumpestämt. Står i älskrifter på väggarna. Sista barnet är inte skrämt.